Det här är ju en exempelgenomgång på vad det finns för juridiska problem inom EU, Europaområdet. Den här är från 2006, så det är möjligt att många av de här problemen har lösts nu 2014. Det har ju ändå gått 8 år, så man kanske har juridiskt löst vissa problem. Men det kan vara intressant ändå att kolla på om de fortfarande föreligger, alternativt hur de har lösts. Ambitionen inom EU är att man ska ha 4 fria rörligheter. Alltså fri rörlighet på kapital, man får investera i vad som helst, när som helst, hur som helst. Fri rörlighet arbetskraft och att man får bo och arbeta och vara verksam var som helst. Starta företag. Fri rörlighet med handel, varor och fri rörlighet handelstjänster. Man ska kunna handla inom EU obehindrat och tjänster obehindrat. Valutan är ju euro mycket, den största delen av EU-området. Ambitionen att alla så småningom ska få euro, men finanskrisen har gjort att man skjuter upp det här på obestämd framtid. Så ambitionen att vi ska ha en egen marknad, då skulle man räkna EU som egen marknad, så är det faktiskt världens största ekonomi. Men det finns ju vissa problem, som juridiska problem man måste lösa för att det ska funka. Det finns ju vissa lagstiftningar, övergångsbestämmelser. När ett land går med i EU så förpliktar de sig att få bort lagstiftning som motarbetar EU. Sverige har gjort det till exempel. Men då vid ett medlemskap, precis som alla medlemskap, så kan man förhandla om vissa saker att ha kvar. Sverige förhandlade fram att ha kvar Systembolaget som monopol om man erbjöd de flesta drycker man kan köpa, så att konkurrensen mellan dryckestillverkarna fortfarande finns inom ramen för Systembolaget som monopol. Så det går att beställa att det finns mycket utbud. Och att Konkurrensverket hela tiden avgör om så är fallet och skickar rapporter då till Europakommissionen. Nu så kommer vi att titta på andra juridiska problem som finns och ja, vad man kan, så man kan fördjupa sig i dem och se om det finns någon lösning på de här eller inte. För vi är ju påverkade av EU, vi är ju liksom Europas förenta stater. Så vår lagstiftning gäller bara i den mån som Europadomstolen tycker. För det är faktiskt vår högsta domstol. Tingsrätt, hovrätt, högsta domstol, Europadomstolen. Här är det ett exempel på sån här övergångsbestämmelse. Eller protektionism då, som Svensk Näringsliv kallar. Eller ja, det är ju protektionism. Alltså man brukar prata om internationell ekonomi. Men man försöker hindra handel mellan länder och gynna sin egen industri, då heter det protektionism. Så här är alltså 85 exempel på protektionism. Men det är samtidigt även juridiska exempel. Protektionism, då bygger man ju upp tullbarriärer och ser att den egna produktionen, egna marknaden och egna företagen är så gynnsamma som möjligt. Men det blir även juridiska, alltså frågor för EU att tackla. Här är ett exempel om IKEA, va? I åtminstone 7 av EUs medlemsländer har IKEA tvingats genomgå en så kallad ekonomisk behovstest. Economic needs test. Och då är frågan, är det juridiskt hållbart eller inte som länderna har beslutat inom EU? Det ska vara fri etableringsrätt, eller hur? Som en förutsättning för att kunna etablera sig. Ett ekonomiskt behovstest innebär att IKEA måste bevisa att ett nytt varuhus tillför något till det geografiska område där man vill etablera sig. Och att konsumenterna i området inte redan har tillgång till ett likvärdigt utbud inom en rimlig radie. Den här första meningen, det är ju samma som Walmart ansökte 2008 för att etablera sig i Birsta. Det är ett amerikanskt bolag, men vi sa ju nej till det. Men vi har ju inget samarbete med USA på det sätt vi har inom EU. Så det är svårare för Tyskland att säga nej till IKEA än fast de har försökt då. Än vad det är för Sverige att säga nej till Walmart. För vi har inget samarbetsavtal. Men vi är på gång att få ett. För Barack Obama var ju här i Sverige och träffade Reinfeldt. Så man har ju utarbetat vissa handelsriktlinjer. Men i och med att Walmart inte är här än så fick de inte öppna här. Och då kommer de inte komma hit heller kanske. Inom den tiden som är bedöms rimlig då. För det var ju 2008 eller 2014 och det var ju ganska fort att etablera en butik. Skulle Walmart etablera sig i Birsta så hade det blivit väldiga problem. För de hade konkurrerat ut många av Birstas butiker. Birsta konkurrerar redan nu ut Stenstan. Men Walmart hade konkurrerat ut Birsta i sin tur. Och då hade det blivit problem med massa tomma lokaler och sånt. Så det är det man vill förebygga.
Man vill inte göra att marknaden blir för orolig, för då blir det massa lokaler som ingen kan använda. Alltså, vem ska riva dem då, eller ska vi bara lämna dem? I USA är det många köpcenterområden som bara lämnade tomma, alltså köpcenter. För ingen har råd att riva dem, ingen vill vara där, det är inte värt att etablera sig där. Man bara lämnar dem helt och hållet, det finns. Så att det är ett sånt juridiskt problem, etableringsrätt då. Om företaget misslyckas med att bevisa sitt bidrag till regionen beviljas inget tillstånd för etablering. För att klara testet tvingas IKEA varje gång mobilisera betydande resurser för att genomföra marknadsundersökningar, inhyrning av externa konsulter och inte minst lobbying. Då. Lobbying, det är det ord vi pratade om förut. Lobbyism, att man försöker påverka lagstiftningen och beslutsfattare. Då är man en lobbyist. Och det pratade vi om när vi pratade om mänskliga rättigheter förut. För IKEA innebar det under 2003 extra utgifter på totalt cirka 56 miljoner i 7 av EUs medlemsstater. 2 liknande varuhus i 2 länder i Europa. Ett tog 2 år att färdigställa, det andra tog 8 år. Så att det kan ju vara hinder. Fri etableringsrätt. Fri investering i kapital. Det är ett sånt exempel. Så då kan man titta på juridiken på det där. Juridik, etablering. Söka på artiklar. Andra exempel. Olika. I Tyskland också. Ett svenskt företag i prefabbranschen har velat bygga monteringsfärdiga hus i Tyskland. Men tyska bestämmelser kräver att företaget skulle bevisa att samtliga byggnadsarbetare verkligen var anställda av företaget och fordrar en rad olika bevis för att tillåta fortsatt tjänstutövning. Detta har fått till följd att en annars lönande affärsverksamhet nu i praktiken blir omöjlig att bedriva. Istället har flertalet svenska företag i denna bransch tvingats avstå från den tyska marknaden då. Så det är ett handelshinder med arbetsrätt i frågan här. Att Tyskland då har en starkare bestämmelse och att alla måste vara anställda av företaget. De kanske har outsourcat vissa delar av företaget. Och det kanske, ja, så det har gjort att man har en helt annan typ av affärsmodell i Sverige. Vilka som anställs och vilka som anställda på entreprenad och vilka anställningsformer det finns. Och för att korrigera det då som svenskt företag så var det för dyrt då. Så då kan inte de i praktiken etablera sig på den tyska marknaden. Även fast de får göra det så kan de inte i praktiken. För det skulle medföra mer kostnader. Ja. Och det omfattande kravet innebar i praktiken att etablering var nödvändig. De tyska reglerna innebar att företagets resurser togs i anspråk i en utsträckning som motsvarade nära 30% av omkostnaden för att utföra tjänsterna. Så då blev det ju för dyrt då. Det är en typ av protektionism. I Tyskland är det enligt patentlagen inte tillåtet att tillåtet för ett utländskt patentombud att representera sin klient i tysk domstol. Om det inte sker antingen genom en etablering i landet eller i samarbete med en i Tyskland praktiserande advokat. Detta hindrar svenska patentombud att tillfälligt erbjuda sina tjänster i landet då. Så att har man patent på någonting i Sverige och sen ser det mera EU-patent och man vill liksom säga att man har patent, då kan det vara problem i domstolsförhandlingar också om sina patent. Det här är allt om det här byggexemplet då. Alltså patent på sina förbyggda hus. Så det kan ju vara patentproblem. Vad är? Det är ganska tydligt när det är Kina, va? Kina struntar ju i våra europeiska patent. Och ser ju en framgångsrik produkt här. Piratkopierar kan inte göra någonting åt det. Man brukar säga att patent är bara en lösning för att skjuta upp problemet. Och skaffa sig tillräckligt lång tid för att man ska kunna utveckla något nytt ännu bättre. Så patent är inte någon garanti för att ingen ska piratkopiera. Men då, det är ju, ja, inom EU så ska det ju vara rättvist med patent. Det är inte säkert att det är det heller. Patent är ensamrätten på utförande vara eller tjänst. Det är även så här, arbetsrätt, exakta tider när man jobbar och sånt där. Olika lagstiftning måste harmoneras. Det är ett problem. Ja. I Tyskland anses reklam för livslånga garantier snedvrida konkurrensen. Ett brittiskt postorderföretag har därför hindrats från att erbjuda sina tjänster i Tyskland på grund av utformningen av deras reklamerbjudanden. Alltså britterna kan tycka då att vi ger livslång garanti.
Men det tycker inte tyskarna att man får göra. Och då får de inte etablera sig i Tyskland. Det är ett hinder. Från en tjänst till exempel. Det var lite om Tyskland och Grekland. I Grekland kan det vara så här till exempel. En svensk skönhetsterapeut vill öppna en skönhetssalong i Grekland. Till skillnad från i Sverige är yrket reglerat i Grekland. Det är inte i Sverige. Trots detta hade hon genomgått en rad olika svenska utbildningar som gav henne dokumenterad kompetens på området. Det ansvariga ministeriet i Grekland vägrade ta ställning till hennes kvalifikationer. Och hänvisade till att hon, om hon var intresserad av att utöva yrket i Grekland, så var hon tvungen att genomgå en grekisk utbildning. Skönhetsterapeuterna tvingas anpassa sig efter oskäliga långa handläggningstider och olika betungande administrativa krav. De ansvariga grekiska myndigheterna ska överväga hennes ansökan då. Så det kan ju vara mycket byråkrati som gör att i praktiken, rent juridiskt, så går det inte. Så byråkratin kan vara betungande och skyddade yrkestitlar. I Sverige till exempel är ju en advokat en skyddad yrkestitel. Så det kan ju en person då som kommer och är solicitor, motsvarande advokat i England, kan inte med automatik säga att man är advokat i Sverige. För den som är advokat i Sverige är antagen advokatsamfundet. Och det påverkar ju då om man vill etablera en advokatfirma i Sverige fast man kommer från utlandet. Det är ju kanske inte säkert man ska göra det, för man klarar inte av svensk lagstiftning. Man måste ju ha lagstiftning för det aktuella landet då. Ja, här är personer som ska öppna en restaurang och nattklubb. Svensk-grekisk par i Grekland. De har alla tillstånd då. Det enda tillstånd som saknas för att få spela musik utomhus. De ansökte tillstånd i början av 2002. Och fick vänta i flera år på att de grekiska myndigheterna skulle pröva deras ansökan. Kostnaden på grund av flera år utbliven förtjänst översteg 150 000 euro. Och det är ju då 1,5 miljoner där, ungefär. Eller ja, lite mindre. Det är gånger 9 nu ungefär på euro, strax under. Så byråkratiska regler kan leda till att det finns problem här. Olika tillstånd. Ja. Varför behövde du kunna prata grekiska? På dykinstruktören? Ja, du, säg det. Alltså, de måste kunna prata grekiska. Ja, det är väl för att trygga att grekerna ska kunna använda det, inte vet jag. Alltså, det är ju Greklands lagstiftning. Så det ser att de olika nationella lagstiftningar omöjliggör det. Till exempel, den här är ju en jättebra exempel att ha. Om man vill titta på. Jag menar, om du då vill starta, eller man vill starta en dykfirma utomlands för att, åh, det var jättetrevligt i Grekland, jag vill flytta hit, jag har råd att köpa hus, jag är dykare, jag startar en dykfirma. Ja, jättebra, men du måste kunna grekiska. Får man lära sig grekiska också då? Men det är väl inte för att kunna grekiska. Ja, ifall du ska kunna prata om kanske personalen eller någonting, alltså på sjukhus, ifall det skulle hända. Det är deras lagstiftning, och deras lagstiftning harmonierar inte med svensk lagstiftning, eller tysk eller fransk, som också skiljer sig åt från varandra. Så även fast man har de här sakerna, de här fyra fria rörligheterna, så är inte lagstiftningen harmonierad än. Det är därför vi tittar på det här. Det är det som är, det här är ett juridiskt problem då. Det är ju det. För det finns ju lag på det här. Men om finns det regler, så finns det lag. Och hur lagen uppföljs då. Ja. Fransk bolagsrätt kan vi titta på här. Och sen kan ni få titta på den här listan själva då och läsa och se. Ett svenskt arkitektbolag som bedriver sin verksamhet genom ett europeiskt nätverk av olika arkitektbolag vill skapa en övereuropeisk koncern då, där det ska vara möjligt för bolag att stå som samägare av bland annat ett franskt dotterbolag. Alltså man vill äga ett franskt dotterbolag. Men då säger fransk bolagsrätt, till skillnad från svensk, så innehåller dock särskilda begränsningar i frågan om arkitektverksamhet. Fransk rätt innehåller 10 olika möjliga bolagsformer om en arkitekt vill bedriva sin verksamhet i bolagsform. Men alla former innehåller olika begränsningar. Vid sidan av problemen att välja rätt bolagsform gäller enligt fransk rätt dessutom att arkitektbolag endast får ägas av fysiska personer. En fysisk person är som vi allihopa här,
En juridisk person, det är ett företag det. Ett aktiebolag är en juridisk person. Så ett aktiebolag kan ju äga någonting som en juridisk person. Men vi kan ju äga saker som fysiska personer. Så att enligt fransk rätt så måste aktiebolag endast ägas av fysiska personer. Så att man kan inte ha ett annat aktiebolag som äger aktiebolag i sin tur. Det är alltså omöjligt för en juridisk person att äga ett aktiebolag. Ja. Andra begränsningar kan vara begränsning av antal delägare eller att ingen enskild bolagsman får äga mer än 50% av bolaget. Dessa franska regler har hindrat företag för att bygga ut sin verksamhet och därmed tvingar företag att avstå från en ökad närhet i den franska marknaden. Nu kanske det här har ändrats. Det här var ju 2006. Det kan ha ändrats. Vore intressant att titta om enligt fransk bolagsrätt så ser om ett aktiebolag får äga ett annat. Just nu, eller ja, då 2006 var det ju inte det. Jag vet inte hur det är idag. Det vore ju väldigt intressant att titta på faktiskt. För det är ju om det här med kapital och investeringar i etableringsrätt. Den här vore jätteintressant om någon skulle ta sig an och titta på. Byggföretag. Ja, vi behöver inte gå igenom mer nu. Nu har ni fått några smakprov. Det finns 85 exempel. Jag föreslår att ni sätter er i grupperna nu. Ni tittar på de här exemplen utifrån Scoresoft. Och tittar, vad skulle vara intressant att jobba med? Har ni redan hittat det ni vill jobba med? Fine, jättebra. Skicka in det till mig då via Outlook eller Scoresoft. Vilka som är i gruppen då ni redan gjort kanske. Vilka deltagarna är. Och vilka fyra problem ni har då, juridiska problem. Så ni, för ni ska ha ett om handel, om tjänster. Ett om varor. Ett om kapital och ett om att bo och arbeta. Har ni redan valt och jättebra, skicka dem till mig så jag har koll på det. Vilka som har valt vad. Om ni inte har valt, läs igen den här listan som finns på Scoresoft och tänk, vore det här roligt att titta närmare på? Vore det här roligt? Så det kan ni göra under den här lektionen. Det blir uppdraget att diskutera det. Nästa vecka så ska vi starta igång med att ni faktiskt ska titta närmare på de här. Okej? Okay?